Ja, vi är lite blir inte nöjda på en poäng, men vi måste respektera det. En poäng på bortamatch. Vi hade försökt att vinna matchen helt klart i sista minuten, men de är bra organiserade och försvarar sig bra. De har ytor bakom oss i kontrering som de kan också. De kommer till 2-3 slut också som, ja, med lite, ska man säga, tur i båda straffområdet. Vi kan göra mål eller de kan göra mål. Jag känner som vi är lite närmare att göra mål, men vi hade inte gjort den grundjobb som måste man göra på en match mot Värnamo på den plan, på den situation som det är och hur de spelar. Så det är, ska man säga, rättvist att det är tätt, och vi måste gratulera till Värnamo till en bra genomfört match, på en fight, bra match. Det är, ska man säga, typisk allsvenska match in i landet. Okej. Kim, varsågod. Nej, men jag tycker att vi är modiga. Jag tycker att vi är aggressiva. Jag tycker att vi är tuffa. Jag tycker att vi försöker göra allting som man blir stolt av att se på en nykomling som har tagit de stegen vi har tagit. Vi har knappt en spelare som spelat allsvenska matcher. Jag tycker vi går ut och pressar Malmö högt, är modiga med bollen på deras tredjedel. Och spela en jäkla bra fotbollsmatch. Sen så är det klart att över 90 minuter så finns det stunder där Malmö är väldigt bra, för att de har en fantastiskt bra tränare, de har ett jättebra lag, de har många bra spelare, och de har en trupp som jag tycker håller väldigt högt med många unga bra spelare också som de är modiga att plocka fram nu. Så att jag känner väl enorm stolthet över hur dels att vi såklart går ut och gör en så bra match som vi gör, men också att vi vågar vara trogna det som många säger att man har svårt att vara när man är nykomling i det här läget. Utan vi är modiga, vi är tuffa, vi har två fantastiska mittbackar idag som är född 0200. Vi har en högerback som är 00 som ändå håller emot spelare som spelar på den allra högsta nivån. Så att jag är grymt stolt över det. Jag tycker att poängen är helt rättvis och ja. Okej. Frågor? Ja, Kim, känner du att det här var ju den bästa match Jag tycker att vi gjort många bra matcher och att vi kanske i perioder har haft det lite kämpigare. Mot Elfsborg tycker jag att det är en helt jämn match i 60 minuter, men vi tappar lite på slutet. Mot Sirius här tyckte jag var klart mycket bättre än vad Sirius var. Och mot Göteborg så tycker jag att vi lika gärna kunde fått en poäng där. Men alltså, sen så är det klart att det finns en viss vad ska man säga, skicklighet som vissa lag har, och även här så är det klart att Malmö har ju ett större tryck under perioden än vad vi har på dem när det handlar om att liksom trycka ner ett lag. Men jag tycker att det är en bra genomförd match, absolut, men framför allt är det ju ett fantastiskt lag vi möter. Ni gör inte grundjobbet riktigt, säger du, och det var lite samma efter Elfsborg, att ni landade i det också, att ni inte hade rätt intensitet. Är det ett problem ni har? Att ni inte riktigt kommer upp i den här listan? Ja, det är en gång där man kan tänka att det är inte problem, om det är flera gånger, och det hade varit två gånger, så det är lite problem, helt klart. Men jag tror inte att det är någon problem som vi måste fokusera så för mycket. Därför i sista tredjedel idag är vi kanske, när vi behöver avsluta den, vi har en tillslut för mycket. Den när vi kanske har en spelare i bättre situation, den vi försöker göra det helt. Så det är lite marginalen här och där, men helt klart, jag känner som i första halvlek, vi bara spenderar 45 minuter, vi gör ingenting, vi är alltid en halva meter långt från i dem, så det är alltid börja vår anfall från målvakt istället att börja från deras 35-40 meter. Så ja, vi måste finna en lösning. Varför har vi den problemet i varje andra match? Det kanske kan bli energi eller vad som är, eller motivation. Men det är någon som är inte connectad med fotboll. Det är ingenting att göra med fotboll. Milos, du har bytt ut väldigt tidigt mot AIK och idag i halvtid. Är hans form ett problem, tycker du?
Ja, jag tycker det. Vi har inte många spelare nu exakt på en form. Jag tycker han hade inte varit bra innan, men hans match hade varit på marginalen. Att han gör mål och han hänger i laget. Men om han gör inte mål, om du tar bort en mål mot Elfsborg, han hade inte varit bra. Vi hade snackat med honom och helt klart han får alla vår studning och vi ville studa honom och komma igen. Därför vi vet hur mycket kvalitet han har. Men han också måste kämpa på. Så jag kände att det är tråkigt att titta på honom på match. Vi har Soren som tycker jag hade gjort en bra 45 minuter. Så det är... vi kommer i flera situationer där han behåller bollen lite bättre. Så Erik har tid att komma upp och komma i, till cross eller hot eller så. Så det är, tror jag, en personlig tycker jag, det är en bra bit. Olsson och Stas Olsson och Nalic? Status på Olsson är att han hade inte varit redo för den match idag. Status för Nalic är att det ser inte bra ut, tyvärr. Han går med mycket fart och kommer från duell, länder på grasset och lite på löpningsbanan, så det är en twist, så vi vet inte, men det ser inte bra ut och jag hoppas för hans hund och för oss att det är inte den sämsta ACL, men han måste kämpa på, han måste bli positiv. Om det är den sämsta, det är en bra spelare, bra ålder, så jag vet om han är långtidsskadad, han kommer bättre tillbaka. Är Olsson aktuell för IFK Göteborg eller att han vilar för att kunna vara... Ja, han är aktuell, men det är långt i den tid, det är, vi får se. Hur gör man för att få Velko i form igen? Vad kan du som tränare göra för att... snabbt vända? Jag tror inte mycket i snabba lösningar, men jag tror att han måste gå på träning. Göra den grundjobbet från träning 1 och det är normalt för alla spelare. De går i form upp och ner, men han måste försöka lite digga ner på grunden och göra den grundjobb och det kommer bli okej. Men i ögonblick är han inte på den nivå som vi behöver ha honom. Kim Hampus Näström spelade centralt första gången i år. Hur tänkte du att du körde honom från start idag? Nej, men tankar var ju dels med hans fysik, också en skicklig spelare, men det fanns också en möjlighet att när det väl hamnade lågt droppa ner med honom mellan mittbackarna för att få lite extra spelare med bra kvaliteter kring inläggsspelet och sånt och försvara det. Så det var egentligen tanken, det är väl något vi också fick med oss från att vi mötte dem i Svenska Cupen där de under en period då verkligen fick bra tryck på oss och då så kände vi att ja, men i den här matchen händer något liknande under perioden, så finns det bra en sån spelartyp som också kan droppa ner i backlinjen för att stärka upp spelet i boxen när vi väl hamnar lågt. Byterna där, Victor Larsson byter ut... Hur tänkte du när du bytte ut honom och tog in Freddy, va? Det handlade om egentligen för oss att få in energi. Att vi spelade om, så det var inte länge sedan mot Elfsborg, nu handlar det om att det är match igen på måndag och det handlade om att få in energi. Så att det var mest kända att det var tre spelare som kunde komma in med en himla energi. Ja. Milos, du valde att inte skifta så mycket från matchen mot AIK, sen så gjorde du två byten i paus och rätt så tidiga byten. Skulle du med facit i hand vaskat om mer redan från start i den här matchen? För första halvlek såg inte bra ut. Om du frågar med fyra match, den ni säger nej. Ja. Om du frågar med nu, den ni säger ja. Okej. Okay. Ja, det är bra svar. Ola Toivonen satt ju ändå fart lite grann, kändes det som, på hela laget. Ja. Vi tyckte det är efter den skada som han hade och spela kanske 60 minuter i sista match och så spelar idag kanske 60-70 och så en måndag match. Det är för mycket för honom, så vi vill gärna använda honom för så mycket som möjligt. Han är bra mellan linjer, han kan vända spelet, han finner bra ytor, han kommer igen absolut idag som är bra. Så det är, ska man säga, du måste också
titta hur du kan få alla. Hjärnan vill ju byta också Oscar idag efter 67 timmar. Det är andra problem som vi har, så vi kunde inte göra det. Så det är, ja, det är som alla andra tränare har, den problemet som här är också. Men Ola, är det från start på måndag då? Du måste komma och titta match på måndag, sen du får se. Vi ska inte jobba för Göteborg, de måste tänka också vem ska spela. Okej, fler frågor? Någon? Nej, då tackar vi med.